Ja men hej, idag tack om hur man maxar ut sina grönsaker. Välkommen till Trädgårdshacks med Gardner. De flesta grönsaker vi har i kylen lever ju fortfarande och har en del kvar att ge. Och det kan man utnyttja. Det jag brukar göra är att jag tar såna här gamla crème fraîche-burkar, lite vatten. Och sen när jag till exempel har tagit av all sallad på en sallad så ställer jag ner den i vattnet där. Och då kommer det nya blad. Sen när det har blivit rötter kan man plantera ut den. Likadant med moroten. Även här blir det blad. Man kan äta de här morotsbladen. Och även här blir det små rötter. Sen kan man plantera ut den. Det är ingen ny morot här. Men det kommer mer blad. Till slut kommer det frö. Så kan man så de fröna och få nya morötter. Favoriten är dock ändå salladslök. De ser ut så här när man köper dem i knippen. Om man skär av dem precis där det börjar bli grönt. Så kan man använda det här i sin sallad och hacka upp. Men sen sätta resten ner i vatten. Då börjar det ganska snart växa upp nya sådana här salladsskälkar. Så kan man skära av dem. Man kan också plantera dem igen och få en hel lite större lök. Så spara det och få ut mer. Lycka till!